Ett. Två. Kör. Kommer iväg snabbare i startblocken. Två Zack Gel invändigt försöker dock Filimon att svara. Vi har utifrån också en galopp för nummer 5, en Sixten. Där kommer också snabbt nummer 7, Sicken 1. 7, Sicken 1 tar över kommandot. Värre med markförlust för 4, Siona. Sicken 1 leder. Där bakom följer 2, Zack Gel. Vi har längre ner som tredje då med i ett andra spår. Hittar vi Eskils Titan som dock galopperar. Invändigt finns ett Filimon. I rygg på Filimon hittar vi nummer 8, Josefin Lear. 500 meter, 7, Sicken 1 kommer dit, öppnar halvarvet på 1.32,8. Bra klös för klassen. Vi har där upp som tredje nu nummer 14, Lilla Alf. Där finns också 12 Teknopys, 1 Filimon, 10 Solans Ville. Invändigt instängt läge Josefin Lear. Där har vi också Ingmille. Längre ner finns även Hackestads Tareld. Lucka till Perle Snabb och de övriga. När vi nu har dryga 1200 meter till mål, Sicken 1 leder, kommer strax upp till passering 1000 meter fram, utvändigt kommer 12 Teknopys i rygg på ledaren Zack Gel. Vi öppnar varvet där på tiden 1.33,9. Då har vi Teknopys på utsidan, Zack Gel i rygget och som fjärde. Med i draget där nummer 14, Lilla Alf, när vi nu går ut på slutrundan. Där finns också Solans Ville nu uppe som femte. Invändigt där diskvalificerad häst nummer 3, Eskils Titan, Mats är ljus. När vi nu har dem med 800 meter, OKB sitter där framme bakom Sicken 1. Teknopys är på utsidan, försöker att få clinch med Sicken 1. Rygg på ledaren fortfarande Zack Gel. 14 Lilla Alf hakar på bra som fjärde. Vi har där bakom också med Solans Ville och Josefin Lear. 1500 meter, 33,0 är Sicken 1. Teknopys där på utsidan. Med där i draget Lilla Alf. En liten lucka till Zack Gel. Större lucka till Filimon som löper tillsammans med Solans Ville. När vi nu går in i slutsvängen så har vi där framme Sicken 1. Utmanas av Teknopys. Lilla Alf hakar på bra som tredje. Har nog mer krut att ge när 300 meter återstår. Teknopys kopplar ett grepp, en längd på ledande Sicken 1. Med där bakom Lilla Alf. När upploppet nalkas har vi Teknopys främst. Lilla Alf försöker att ta upp jakten på en bortflyende Teknopys. Jan-Olof Persson, Peter Eriksson närmar sig nu i sista biten. 100 meter till mål. Teknopys. Här kommer Lillalf. Närmar sig steg för steg. Vi har invändigt Teknopys. Lillalf försöker att ta sig närmare. Gör inte det. 12 Teknopys vinner före Lillalf och 7 Sicken 1. Ja, då avslutar han kvällen i Persson och vinner en dubbel med nu 12 Teknopys som avlägger sitt maiden på stabilt och bra sätt. Har väl härdats i de här loppen. Ja, nöjd ägare, varför så? Ja, det är bra. Och Torstebo må vara nöjd idag, fått uppföra pengar. Absolut, hörde du. Ja, om man tittar på den här då, kommer så smått? Ja. Jag har inte haft han så länge, men en jättefin häst tycker jag, så att han övar till sig travmässigt och det. Ja, avgjorde säkert eller? Ja då, det tycker jag. Hörru du, vad tror du om lördagens begivenheter uppe i Skellefteå? Det blir fint lopp, det gör det faktiskt. Så att, och där har vi Torstemo med en också. Som man visar knallform. Det var riktigt, ja, ja. Och så Tjomslands och så Stjärnblomster. Så att, det här blir en sevärt lopp. Det hoppas vi på. Stort grattis, Janne. Tack så mycket.